Alla tappra efter nästan två dagar. Nu kommer det mest spännande. Fidus, ni har redan hört namnet här. Eva passar på att nämna det. Och ni som var med på förmiddagen, det kanske nästan allihop av er vet ju vad digitala nationella prov är för någonting då. Vi har en försöksverksamhet nu några år och år 2022 ska alla nationella prov på grundskolan, gymnasiet och vuxenutbildningen vara digitala. Förkortningar. Vi orkar inte säga digitala nationella prov hela tiden, så vi säger DNP. Så det kan ni lära er, den förkortningen. Sen har jag några tekniska förkortningar också, och det är för att teknikerna ska förstå de här bilderna också. Det är lättare att hänga upp sig då när man som tekniker förstår. En IDP är en inloggningshanteringstjänst, alltså en komponent på användarsidan ute hos huvudmannen som behövs för säker inloggning med den här federationstekniken. SP är service provider, det är motsvarande komponent på tjänstesidan för att säkra upp den här kommunikationen. Jag tänkte börja med en bild av hur det ser ut idag. Det här är vad som finns på plats redan. Vi har ju ett skolverk här, en bild på byggnaden på Kungsholmen. Vi har skolor där ute som är anslutna till skolfederation redan. Som är en sån här federation då, som jag pratade om. De har någon IDP, då, en sån här inloggningshanteringstjänst som huvudmannen ansvarar för. Sen har jag ritat med universiteten här också. Varför har jag gjort det då? Ni som lyssnade på Karin, ni vet att det är en del av universiteten som konstruerar de här proven. Och därför ska de vara med i den här lösningen. De har ju också en federation redan som fungerar över hela världen, typ Svamit. Så de kan det här verkligen. Och vi har nu fått en plattform som vi har köpt upp, som ni har hört tidigare. Den ska ju installeras och konfigureras och så där, så att vi får ordning på den och kan använda den. Men den finns ju hos oss på Skolverket då. I den plattformen så ska vi kunna konstruera prov, genomföra dem, bedöma dem och sköta resultathantering. Hela kedjan. Och då har vi kommit fram till att vi behöver bygga ihop de här federationerna som finns med en interfederation. Det är alltså Fidus ska hålla ihop de här olika federationerna så att vi har en inloggningslösning för alla parter fungerar tillsammans. Det framtida, framtida digitala ekosystemet som vi håller på att bygga. Vi har en sån här SP på tjänstesidan då, nu förstår teknikerna. Och sen ska vi släppa in andra federationer också. För att vara med i det här så ska man uppfylla de säkerhetskrav som Fidus ställer. Så vi kommer inte att favorisera skolfederation utan vi kommer att släppa in alla federationer som uppfyller våra krav och som har ett visst antal huvudmän. Vi kanske inte vill ha en federation med bara en huvudman. Men i övrigt att man följer våra säkerhetskrav. Det är det som är viktigt. Vi kommer ha en egen IDP för att hantera våra egna anställda, de som loggar in i det här systemet också. Sweden Connect. När ni ser det begreppet så handlar det om nya myndigheten DIGG och om EIDAS, alltså det här att personer i utlandet ska kunna logga in med utländska legitimationer. Det kanske inte blir aktuellt just för DNP, det får vi se, men det vi bygger här nu, det är som sagt ett framtida system för andra tjänster. Andra av Skolverkets tjänster, ni som har loggat in på många olika sätt mot Skolverket, vi strävar efter att få en enhetlig inloggning här så att man når alla våra tjänster via den här nya strukturen. Sen har vi många huvudmän, både enskilda och kommunala, som inte är med i en federation. Som kanske väljer att inte vara med i en federation, men de måste fortfarande uppfylla kraven. Det går inte att bygga framtidens digitala tjänster som DNP till exempel, utan att vi lyfter
infrastruktur och digital mognad och så vidare ute hos huvudmännen. Det måste ske. Det finns ingen annan väg. Och ett alternativ är att man använder sina vanliga leverantörer eller köper upp någon annan leverantör för att hjälpa till. Men något jobb måste göras här på användarsidan för att säkra upp där. Det går inte på något annat sätt. Nu ska ni få lyssna på viktigare saker än teknik. Varsågod. René. Tack så mycket. Jag tänkte egentligen ta över där börja avsluta det. Det vi ska prata om nu, tänkte jag, det är tekniken i form av effekt av den. Den här bilden, ni som var här på förmiddagen såg den redan. Vi har ju det här som den här digitala plattformen som ni ser med konstruktion, genomförande, bedömning av resultatrapporteringen av provet. Det är själva provplattformen. Sen har vi ovanför det som ni ser så har något som heter säker inloggning. Och det är Fidus vi tänker på där. Det vi tänker på nu i nästa steg är det att vi har ju någonting ute hos skolan som måste ske. Och det är ju framförallt det här med att tänka på liksom, vi behöver en gemensam inloggning. Hur ska den se ut? Det här med adekvata digitala enheter, det har vi redan pratat om tidigare på förmiddagen. Det behövs ju för att alla elever ska kunna ha någonting. Likadant med den kompetens som krävs. Men sen har vi också det här med adekvata rutiner och infrastruktur. Där har vi de fyra. Nästa bild. Det vi tänkte göra nu är att vi tar och tittar lite djupare på de effekterna egentligen. Vad som kommer att hända ute på skolan. Vi har det här med den anslutningen av en gemensam inloggning. Det är ju inte federationen. Det är antingen då via skolfederation eller via någon annan federation. Men den ska ju in i Fidus på ett eller annat sätt. Och vi har ju också det här med de här adekvata rutinerna och infrastrukturen. Och det ställer ju krav på huvudmännen, det ställer krav på skolan. Och det betyder så här enkelt att man behöver tänka på, okej, hur ser vårt lokala nätverk ut? Kommer vi att klara av att genomföra ett digitalt prov i klassen? Har vi den infrastrukturen som krävs? Ska vi använda trådlöst nätverk? Behöver vi trådat nätverk? Hur ser det ut? Om man då tänker sig att man kanske använder någon form av mediafil under provet. Säg att det är 120 elever som ska göra ett prov samtidigt på skolan. Klarar bredbandet till och från skolan av den kapaciteten som krävs? Också en viktig fråga att ta hänsyn till. Det här med digital registervård. Där börjar det bli riktigt jobbigt. För när man börjar prata om digital registervård, då blir det här att det finns... Man behöver för det första tänka på, har jag alla elever på plats? Är det rätt elever i mitt register? Det är den första frågan. Sen kommer det att krävas, exakt hur det kommer att se ut, det vet vi inte riktigt ännu. Men det kommer att krävas till exempel information om eleven, i vilken klass den går i. Antagligen, korrekt e-postadress. Och lite andra sådana attribut som krävs för att de ska kunna komma in i den här digitala plattformen. Allt sånt här gör att det blir ett ganska stort arbete där ute som behöver göras för att få registret på plats och att det fungerar på rätt sätt för att det digitala provet ska fungera. Och det där trattar ju ner till den här Fidus-informationen. Hur kommer Fidus att fungera för att vi ska kunna ha det här samarbetet, den här tilliten till varandra? För det är ju någonstans det handlar om i slutändan. Vi ska ju lita på att vi ska kunna använda gemensam teknik på ett smidigt och enkelt sätt. Jag har inte så mycket mer att prata om förutom den sista bilden. Varför har vi valt en interfederation? Det vi tänker oss är ju det att Svamin har funnits i över 10 år. Det är de som dessutom kommer att bygga den här lösningen åt oss från Sunets sida. Så det är inte vi som hittar på någonting själva utan vi kommer att använda en etablerad leverantör. Protokollet som används för federationen är en beprövad och standardiserad teknik. Vi vet redan idag att det är definitivt mycket säkrare än att använda någon form av användarnamn och lösenordsteknik. Så att vi har en säkrare lösning. Det är flexibelt, för det var ju lite grann som Börje visade. Vi har ju då ett alternativ att man kan använda en annan federationslösning om man vill. Det blir liksom
en lite annan sånt aspekt också. Plus att, jag menar, tittar man på hur det ser ut hos många huvudmän idag, så finns ju redan Sambi, som är en federation för sjukvården och sjuk- och hälsovård. Och det gör ju det att mycket av den tekniken finns redan på plats. Man vet ungefär hur det kommer att se ut. Kraven kommer att vara mycket, mycket lägre, men man vet vad det handlar om. Och det gör ju det att det blir en kostnadseffektivitet. Men det vi framförallt ser är att det här har precis börjat. Det offentliga Sverige har precis börjat tänka på tillit. Vi har börjat tänka på hur skulle man kunna få det här att fungera på ett bra sätt. Så det vi ser framförallt i slutändan är att det här är framtidssäkrat. Vi har precis börjat. Tack. Så, stort tack René. Tack så mycket. Börje. Tack. Har vi några frågor kring det här till Börje och René? Nej, ni är så tydliga. Hela gänget. Palle var på väg, men nej. Ja, Palle stod här. Ja. Vi har lite frågor. Kan vi få micken så att även de som följer webbsändningen kan få höra frågorna? Jajamän. Hej, Jonathan från Alingsås. Jag funderar på, jag tror den största utmaningen i det du visar här, det är nog att ha ordning på sina register. Ja. Och Alingsås har gjort den resan för att det blir väldigt tydligt när det som sker i registret blir synligt på andra ställen. Det är först då som man faktiskt får lite verkstad i registret. Och hur tänker ni kring planerna kring att faktiskt få ordning på skolhuvudmäns register? Någonstans blir det huvudmannens ansvar till hur registret ska fungera och se ut. Det vi kan göra är att visa liksom vilka behov vi har för att det ska kunna fungera. Så att det blir ett samarbete. För jag tänker mig att när man drar igång detta så måste man ha gjort ett antal kvalitetssäkringar tills, vad var det, 2022? 22. Ja, 2022. Och tiden är ju ganska knapp där. Ja, absolut. Så att man har en kvalitetssäkring. Har ni med det i tankarna att då ska vi kunna se hur det ser ut i registren så att man faktiskt kan få ordning på det? Vi kommer ju aldrig gå in i de enskilda registren när det kommer ut och handgripligt hjälpa några huvudmän från Skolverkets sida. Utan det vi gör, vi ställer krav, vi provar under försöksverksamheten olika typer av skolor. Och sen är det klart vi måste ha beredskap för vad händer om en elev nu fattas i en lista just vid provet. Sånt måste vi ju hantera. Men det måste fungera ganska bra redan 2022. Det måste jag säga. Så det är ett krav på huvudmännen. Yes, Palle, hade du? Nej. Något mer? Nej, då säger vi tack till René och Börje. Och en applåd till.